Hej, hej. Hej. Innan jag börjar med mitt spektakel så ska jag vilja bara presentera min pianist här, Erik Öhman. Är modig nog att spela med mig. Men jag ska köra låten Håll, mitt hjärta av... Ja, nu glömde jag bort vad han hette. Björn Skifs, jag har ju sagt det idag. Men vi kör på. Så det var väl sagt. Thank you.